Välkommen till Solna Optik. Vi säljer glasögon, kontaktlinser, solglasögon från populära och välrenommerade märken som Tom Ford, Ray-Ban, Gucci och många fler. Solna Optik är ett fristående familjeägt optikerföretag som medvetet valt att stå utanför de stora kedjorna för att kunna erbjuda våra kunder större valfrihet, flexibilitet och ett mer varierat sortiment. Vi har över 40 års erfarenhet och alla våra optiker är legitimerade. Låt oss hjälpa dig att hitta de glasögon som passar just dig.